Så, då är det dags för vår sista sändning för det här året. Men vi tänker köra igen nästa år. Kommer 12 eller Jakob? någonting sånt där. 14 14 kanske? kanske det var. Det kommer vi till på slutet. Ulf Andersson heter jag och jag har med mig som vanligt Elin Damm. Och vi har en gäst här, Christer Lindqvist. Du kommer få presentera dig alldeles strax. Det är bra. Dagens program handlar om det som händer i Dannemora. Det är därför Christer är här. Men vi kommer också beröra smittspridningen och påverkan på näringslivet. Vi har en liten sväng kring en fråga som vi har fått när det gäller Alunda och industrifastigheter i Alunda. Förra sändningen så glömde jag ju prata om tillväxtföretagen och det tänker jag också att jag skulle försöka beröra idag. Och sen lite kort om den omorganisation som Östhammars kommun kliver in i och genomför från och med årsskiftet. Så det är mycket på ett spett, höll jag på att säga. Så det är väl lika bra att vi sätter igång. Då kommer jag dra lite monolog, höll jag på att säga, en stund. Jag hoppas att det funkar. När det gäller smittspridningen så slår ju de här nya restriktionerna oerhört hårt, inte minst mot restaurangbranschen. Svenskt Näringsliv har under den här veckan, eller om det var i förra veckan, skickat ett brev till Sveriges 290 kommuner där man har uppmanat kommunerna att kika på vilket sätt kommunerna skulle kunna bidra. Antingen med att öka intäkterna i de drabbade företagen, minska kostnaderna eller påverka likviditeten i positiv riktning för de här drabbade företagen. Eller möjligen understödja omställning. Vi har förstås ett nära samarbete med Anna-Lena Holmström som är regionchef på Svenskt Näringsliv i vårt län och delvis också i Stockholms län. Vi har fått det där brevet. Vi har ju samlat de insatser som vi har fattat beslut om i kommunstyrelsen på vår hemsida. Så jag ska inte läsa dem allihopa för det tar för lång tid. Det visade sig att när jag själv skulle hitta den där sammanställningen på hemsidan så tyckte jag inte att det var alldeles enkelt. Men jag kan rekommendera dig som är lite nyfiken att i sökfältet på vår hemsida. Vår hemsida är upplagd på det viset att man ska veta vad man ska söka efter så skriver man ett ord i sökfältet. Så skriver du till exempel beslutade insatser i sökfältet så kommer du få som första val en möjlighet att kika på den där listan då. Den finns annars under tillväxt och utveckling och vi kan väl kanske försöka lägga ut en länk på i flödet här under resans gång. Jag tänkte ändå nämna några saker som det pågår diskussion om för närvarande. Vi har bland annat ett antal restaurangföretagare men också ett antal butiker som frågar efter möjligheter att ställa ut verksamhet eller servera kunder ute på gatan eller ute på torget på några av våra orter. Det där tittar vi på med positiva ögon på. Det är också viktigt att vi tittar på säkerheten och platsens unika förutsättningar. Så att skulle du få ett nedslående besked från kommunen i den här frågan så beror det ju förstås på platsens utformning. Men annars så jag uppmanar dig som företagare att åtminstone testa ditt case med kommunen. Vi går ju inte ut med något generellt att vi öppnar upp utan vi går ut med en generell kan vi säga uppmaning att testa ditt case så ska vi titta med positiva ögon på det. Det är väl det som är uppmaningen. Sen förra året så är det flera av er som säkert kommer ihåg att för de företag som har serveringstillstånd så lättade ju Östhammars kommun på taxan för serveringstillstånd för vissa av de här tillstånden. Nu är det dags igen för det är ett årsskifte igen och jag kan hälsa från politiken att man tittar just nu på möjligheten att hitta en sån lösning även för 2021. Så mer om det hoppas jag att vi får skäl att återkomma till lite längre fram. Sen är det också på det viset att länsstyrelserna i landet har givit kommunerna i landet uppdraget att tillsyna enligt smittskyddslagen. Och det man tillsynar då, det är trängsel, framför allt på
restauranger då, då. Och allt det där känner ju många av er redan till. Och den rapport som vi lämnar varje vecka till Länsstyrelsen vittnar om att restaurangerna i våran kommun sköter sig inte bara bra utan till och med mycket bra i det där avseendet. Så det är glädjande att kunna säga det, tycker jag. Och viktigt att vi allihopa är med och tar ett ansvar där. Sen tänkte jag spela in dig, Elin, för du har varit lite grann inblandad i en aktivitet kopplat tillsammans med företag i samverkan. Mm. Och det innebär att, jag vet inte riktigt om det här stämmer, men det känns nästan som att vi får en julklapp igen. För fick vi inte en julklapp i påskas också om man arbetade i kommunen? Jo. Ett presentkort. Men vi tänkte att det är roligt med julklappar, så då gör vi det en gång till. Så vad är det för någonting som sker då? 2100 presentkort är inköpta som julklapp till kommunanställda och till de som har jobbat 40% under de senaste 2 månaderna, tror jag. Jag tror att gränsdragningen finns på hemsidan. Men där är det så att alla som har jobbat så får 300 kronor i presentkort till företag i samverkan. Alltså de företag i kommunen som vill kan ansluta sig till det här presentkortet och så fungerar de där. Och de skickas ut med post i år, för vi kan ju inte be cheferna att dela ut. Många jobbar hemma vid och sådär. Så därför så skickas det ut med posten och ska förhoppningsvis komma fram före jul. Jag vet inte vilket postbolag vi har, men vi kan väl hoppas på att det trillar ner i tid. Och gäller ett år. Ett år. Och det här gäller i handeln i Östhammars kommun. I Östhammars kommun. Så man kan inte åka till Norrtälje kommun eller Gävle. Precis, och det är kostnadsfritt för de företag som vill att ansluta sig till det här. Mm. Så då vänder man sig till företag i samverkan. Känner jag mig lite rasslig i halsen, men jag är frisk i övrigt. Du har passerat covid. Ja, jag har passerat covid. Bra. Har man frågor kring det där presentkortet så går det bra att ställa dem under resans gång här också. Sen ska jag säga det också och särskilt uppmana företag att om du är intresserad av att veta mer på vilket sätt som de insatser som kommunen, nu ska du höra, regeringen har beslutat om. Om du är intresserad av att veta hur de kan påverka dig och underlätta för dig i ditt företagande, så är du välkommen att höra av dig till kraftsamling@skb.se. kraftsamling@skb.se. Så erbjuds du kostnadsfri professionell rådgivning kopplat till de här bidragen och kopplat till din situation, ditt företag. Det är fortfarande många som har anmält sig, men det finns fortfarande möjlighet att ansluta fler till den rådgivningstjänsten som vi erbjuder tack vare SKB. Så, sen fick jag en fråga om Alunda industriområde och det är ju ett ganska stort område som kommer att utvecklas i anslutning till Klev, tror jag det heter. Du har din häst där, eller hur? Mm, där bor min häst. Det heter Klev. Det heter Klev. Mm. Och där har kommunen fattat beslut om att investera, tror jag, runda slängar 18 miljoner kronor över 3 år för att anlägga det här industriområdet. Och utveckla det, rättare sagt, för det finns ju redan ett där. Så det blir väl Klev 2 då, kan man säga. Kommer det att ligga precis intill eller liksom längre in i skogen? Eller? Ja, jag tänker så här. Det här är så pass stort, den här satsningen. Så jag tycker att det kräver ett eget avsnitt. Så att jag ska inte snöa in i detaljer där. Men den här investeringen kommer vara över 3 år i alla fall. Så att den här satsningen kommer inte synas imorgon direkt. Men redan under 2021 så kommer de första satsningarna att sjösättas. Bra. Men jag tänker vi tar under någon av de kommande sändningarna kanske någon som får berätta om stegen i det här och platsen och hur man anmäler sitt intresse och sådana saker. Bra. Din mikrofon skrapar lite. Får jag information om? Ja, absolut. Så. Hoppas det funkar. Sen lovade jag inför förra sändningen att berätta om tillväxtföretag. Och då är det på det viset att vi har de senaste 3-4 åren uppmärksammat tillväxtföretag i Östhammars kommun. Och då har vi haft en egen definition av tillväxtföretag. Eller rätt sagt, vi har tagit hjälp av någonting som heter Tillväxtallsvenskan. Och de Tillväxtallsvenskan alltså har tittat på de 3 senaste årens bokslut. Och kikat på vilka företag som under alla 3 åren
ackumulerat, har haft ett positivt resultat, har ett starkt eget kapital, jag tror att det är över 20% eget kapital, samtidigt som man har ökat antalet anställda med mer än 25%. Det har man definierat som tillväxtföretag enligt Tillväxtallsvenskan. Och det har varit någonstans mellan 10-12 företag varje år. Och vi har uppmärksammat de här företagen genom att bjuda dem på en jullunch. Ägarna av företagen har bjudit på en jullunch och sedan haft kommunalråden med där och haft en diskussion med de här företagen. Vad är det för någonting som driver dem till tillväxt och vad förväntar de sig ut av Östhammars kommun? Det har vi av förståeliga skäl inte i år, någon jullunch. Dessutom så har det företaget som har hjälpt oss med den här Tillväxtallsvenskan, det företaget finns inte kvar längre, så vi måste göra den här selekteringen själva. Och när vi gjorde den här selekteringen så blev utfallet lite förvånande. Så att av det skälet så har jag hållit lite grann på det här. Jag har bett UC som vi har hjälp utav just nu att göra en dubbelkoll. Så av det skälet så har jag liksom inte publicerat det där ännu. Men jag tänker så fort jag får klarhet i det där så ska jag publicera de där siffrorna. Och framförallt de där bolagen då. Det var vad jag tänkte säga om tillväxtföretag. Så. Ja, lite så kände jag. Jag kände att jag pratade på en utandning här. Mm. Nu får du andas lite. Ja. Så lämnar vi över till Christer. Jag tänker det, va? Ja. Mm. Mm-hmm. Hjärtligt välkommen säga till dig en gång till, Christer. Tack så mycket. Vi har ju träffats. Ja, vad roligt att du kunde komma. Vi har ju träffats några gånger nu. Mm. Och jag tänker att du ska få berätta dels vad är det för företag du representerar, men också vem du är. Om vi börjar med vem är Christer? Ja, vem är jag? Stockholmare, men mest ute i bygderna faktiskt. Bergsingenjör i botten, gift sedan många år. Hänger ihop med samma tjej som jag träffade när jag var 19. Mm. Det är alltså 46 år sedan. Va? Mm. Nej, 45. Tiden går. Ja. Två pojkar. Pappa som sagt och även farfar stolt till två små knoddar. Så att livet är fantastiskt. Mm. Och så nu får man hålla på med Dannemora också. Du har så, blivit med gruva. Jag har blivit med gruva igen. Jag brukar säga att jag ramlar ner i hålet igen. Jag borde ju egentligen hitta... Jag skulle ju liksom kanske trappa ner lite grann, men det går inte när man liksom jobbar på det viset som jag gör, det vill säga med affärsutveckling. Och jag har ju jobbat med gruva tidigare. Jag blev med gruva första gången i Dannemora faktiskt för, ja, är det 2005 när jag blev tillfrågad då av Lennart Falk som då var initiativtagaren till att återstarta och startade ju då Dannemora Mineral. Och jag var en av de första som kom in då. Så med min bakgrund som från stålindustrin och från kraftindustrin och projektledning och så vidare. Så att det, och jag tyckte det var jätteroligt och jag hade tid också vid den tidpunkten. Så att, och jag var med ett tag som sagt. Och efter det så lämnade jag precis när jag hade lämnat in miljöansökan och gjort första lönsamhetsstudien klar 2007. Faktiskt. Så där var jag då i alla fall. Och som sagt, jag är... Men sen har jag varit borta då i 10 år. Från Danmark, ja, precis. Och då, jag lämnade faktiskt av olika skäl och gick in i ett annat gruvbolag eller gruvutvecklingsbolag. Prospekteringsbolag var det ju faktiskt också. Men det var fokus då på gruvorna i Ludvika och lite grann också Grängesberg. Men framförallt Ludvika gruvorna. Det var ju också gamla gruvor som hade lagts ner i princip samtidigt då med när SSAB la ner allt. Alla gruvor som var sist i den vevan, det var ju Dannemora. Men Blötberget och Håksberg och Grängesberg då. Och sen så Dannemora då. Så att jag var inblandad i det där nu då ända fram till för 5 år sedan. Och tänkte, ja, nu ska jag nog sluta med gruva i alla fall. Nu har jag nog gjort mitt. Men sprang ju på där och ser att det händer ju ingenting i branschen. Speciellt här i Mellansverige när det gäller järnmalmen. Och situationen har ju bara blivit bättre och bättre för järnmalmsgruvorna. Och det vi har, så att säga, de fina malmerna som vi har här i Mellansverige också. Inklusive Dannemora. Så att det var skälet egentligen. Och då började jag i Grängesberg. För där fanns det också möjlighet att återvinna gamla sandmagasin.
var så det började. Det är det, och det bolag som jag då representerade som heter Grängesberg Exploration AB som jag startade då. Och det har sedermera då utvecklats då till att då nu äga också Dannemora Koncern AB som bolaget heter, som äger Dannemora gruva som vi ska prata om idag. Så att det blev då det. Jag köpte ju det bolaget här i somras av då de förra ägarna. Du fick återfall. Jag fick ett återfall. Jag ramlade ner i hålet igen som jag brukar säga. Och jag måste ju säga det att Dannemora-projektet eller Dannemora-gruvan är ju fantastiskt på många sätt. Det finns ju en historia. Det är lätt att bli mer ryckt här. Bara att gå i bygden här. Vackert dessutom, men samtidigt så är ju då förutsättningarna väldigt goda. Och de är ännu bättre idag än vad de var då förra gången när jag var med, 2005. Då var priset på väg upp. Vi visste inte riktigt, skulle man kunna starta det här på det sätt och producera samma malmtyper eller styckemalm och mull då, som man, eller vad man skulle göra. Man valde då, och det var precis när jag slutade, jag hoppade av egentligen. Då valde man att köra på den produktmix som man hade 92 när man stängde. Jag gick då till Ludvika och satsade på höganrikade malmer där. Och det är egentligen därför som jag är tillbaka nu. Med den kunskapen egentligen. Att det är där man måste vara för de här mindre gruvorna för att placera sig på kartan helt enkelt. Dannemora har ju då en malmtyp som är bara magnetit, alltså magnetisk järnmalm. Det är enkelt att separera det. Det finns förutsättningar för att höganrika den här malmen. Det vill säga att göra den absolut bästa kvaliteten man kan finna i marknaden. Och det är där man får bäst betalt. Det är inte så mycket malm jämfört med Kiruna och våra vänner uppe i Kaunisvaara till exempel. Det finns många gruvor runt i världen med hundratals miljoner ton malm. Vi har 30 miljoner ton, så vi måste göra absolut bästa vi kan av den malmen för att det ska vara anledning att starta. Och det finns väldigt goda förutsättningar. Det vet vi från de processtester som då gjordes också under förra drifttiden faktiskt. Vad är det för någonting som ni har i era tankar då? Om du får drömma eller på att säga, nej, men om det är ju uttryck för er plan då? Ja, vår plan är ju den att finansiera upp det här nu och starta då det arbete som ska leda fram till ett investeringsbeslut. Va? I Dannemora framförallt då, så handlar det om att göra klart de här anrikningstesterna. Och jag brukar säga det att vad vi egentligen gör den här gången, det är att göra om och göra rätt. Det vill säga, vi ska göra om det som var bra. Men man ska göra rätt där man missade förra gången. Man tog ett antal felbeslut under tiden man utvecklade projektet. Bland annat så körde man upp malmen okrossad ur gruvan istället för att använda malmhissen som finns installerad redan. Det var där 100 miljoner som man installerade men aldrig tog i drift. Det andra är då höganrikningen. Va? Det är det som är den stora potentialen. Va? Och det är det som vi vill nu köra genom ordentligt i laboratorien då, framförallt i Finland. Och det ska leda då fram till ett underlag så vi vet vilket anrikningsverk vi ska bygga. Så vi har tur att allt det som fanns i Dannemoras anrikningsverk eller sovringsverket, att det är borta. För vi slipper det. Nu kan vi sätta in de rätta maskinerna istället. Så det är potentialen. Och sen har vi ju dessutom en fantastiskt bra logistik. Järnvägen, modern, hela vägen ut till Hargshamn, som den är modern. Och där fanns ju redan investerade mottagningsanläggningen och förvagnstömningen. Och sen fördjupar dessutom Sjöfartsverket farleden nu och kan ta in mycket större fartyg. Så tajmingen är ju rätt också. Och sen har vi nästan all time high priser på järnmalm. Vi tror, ska jag säga. Det kan man ju alltid säga. Men alltså det är förutsättningar för att ett högt järnmalmspris för just för högkvalitativ järnmalm är så starka idag. Att det finns mycket goda förutsättningar att sätta på plats. Plus att vi behöver bara investera mycket mindre den här gången än förra gången. För mycket av det som redan gjordes kan vi återanvända. Bland annat malmhissen då, eller skippen. Så att det finns 500, kanske 600 miljoner som redan är så att säga sänkt i gruvan om man säger så. Och det är, och då kan man titta på våra kollegor uppe i Pajala
som med buller och bång gick i konkurs då, egentligen samtidigt med Dannemora. De är återstartade idag och är höglönsamma. Och de kör ju också en bästa kvaliteten på malm också. Högt. Och den blir man av med. Ja, så det är väldigt bra. Men de har en stor nackdel. De får köra liksom 40 mil. Först med lastbil och sen med järnväg för att nå till Narvik. Vi har Hargshamn 4 mil bort. Så det är bra. Ja, det är väldigt bra. Vad skulle du säga att det här skulle kunna betyda för Dannemora och Österbybruk eller för Östhammars kommun eller för regionen? Ja, så sysselsättningsmässigt så blir det ju väldigt positivt. Jag menar, vi vet ju att det var ungefär 120 anställda i gruvan förra gången. Och det finns väl en sysselsättningseffekt då som kanske är 2 gånger det vad det gäller indirekta jobb också. Mm. Så det är kanske 500 jobb indirekt, kanske man kan säga. Något sånt där. Det blir ju ett annat liv naturligtvis. Vi får fart på verksamheten. Det blir en verksamhet som naturligtvis kommer att vara industriell. Den kommer ju röras lite grann. Men alltså, det miljötillstånd som vi kommer att söka, det är ju det enda tillstånd som vi behöver. För alla andra finns ju detaljplan, bearbetningskoncession och markanvisning. De viktiga tillstånden finns ju redan. Så det är miljötillståndet. Och det har vi ju haft en gång i gruvan. Så att det är egentligen bara att återuppväcka det. Och anpassade till de nya villkoren egentligen. Så att säga, eller regelverket som finns kring vatten till exempel och så. Mm. Så att det kommer ju märkas väldigt mycket. Och det kommer väl säkert att bli ett ganska intressant besöksmål också. När det väl är en gruva i drift. Det är alltid spännande. Stora maskiner och det är liksom liv och rörelse. Och, ja, det blir positivt och det kommer ju också dra till sig mycket. Vi sätter ju Dannemora på kartan igen. Det är ju det handlar om mycket. Den finns ju där av historiska skäl. Mm. Men nu kan vi sätta den också av kvalitetsskäl. Va? Då får vi konkurrera med Sandvik som gör kvalitetsprodukter i Gimo. Mm. Kan vi köra något riktigt bra i Dannemora också under lång tid. Vi tror ju att det kan vara ungefär 10-15 år på det sätt som vi tänker bryta malmen nu. Men det finns ju mer på djupet. Och jag hoppas får jag säga, för vi har lite indikation på att det finns mycket mer på djupet. Det kommer inte att bli som i Kiruna-gruvan där det är slut. Nej. Det är ju det som är speciella situationen uppe i Kiruna. Men Dannemora finns det mer, så att det här kan fortsätta under ganska lång tid. Och så finns det mycket annat man kan göra också. Nu kommer jag att tänka på när du sa miljötillstånd, så kommer jag att tänka på det som vi också pratade om precis innan sändningen. Ska du berätta lite grann om... Ja, alltså vi har ju en miljösituation. Alltså, vi köpte ju det här företaget Dannemora Koncern AB. Jag har ju haft en längre dialog med ägarna och försökt övertyga dem då att det här är en bra idé och titta på en återöppning. Man kräver väl att man kan så att säga hantverket, och det var väl det jag kunde då i min bakgrund då. Så att, men det som jag då kanske inte hade räknat med, det var ju det som jag fick i knät också då ganska snabbt då. Det var ju den här hyresgästen som vi hade tidigare då, som nu har gått i konkurs va, och som skulle jobba med återvinning av byggavfall. Jag lyckades ju stoppa det där ganska snabbt och säkra området då, men vi har ju ett läge nu då där vi har en sophög, vad vi kallar det för, va? Och den ska vi ju på något sätt hantera, och där har vi ju då ungefär 5 år på oss att göra det nu då. Och det kommer vara en integrerad del av våran gruvutveckling egentligen. Men nu då inför vintern så har vi också täckt det här nu. Så nu har vi paketerat in det. Vi har inte satt något rött snöre på det. Men det får ligga där som en så att säga säkrad. Vi har vidtagit de skyddsåtgärder vi kan göra då för att det inte ska sprida sig till grannar och omgivning. Va? Så att nu tror jag inte det kommer att vara så ögonfallande heller faktiskt. Det är rätt skönt. Men jag hade helst varit utan det, kan jag säga. Mm. Ett olycksfall i arbetet får vi kalla det för, men det är synnerligen irriterande, kan jag säga. Det är inte något som jag skulle vilja ha på min bakgård heller. Va? Så att jag förstår alla som har varit oroliga att man skulle på något sätt kanske få Dannemora till någon slags soptipp eller något sånt där. Det var slutet på Dannemoras fina historia. Mm. Men det är gruvan som vi ska utveckla.
Det är den vi ska satsa på nu. Och det, så då försvinner det här under den processen. Faktiskt. Och man ska väl också säga det också, tack vare mångas reaktion så blev det inte så mycket som de hade tillstånd för. Så det var ju bra det. Ja, ja. Jo, men det kan jag säga att det var faktiskt en gemensam insats får jag ändå säga. Den bevakning som fanns runt om det här var ju faktiskt, det var bra att man kunde se att det fanns det engagemanget. Va? Och det är väl bara det att nu är det hanterat och nu får det liksom ligga där tills dess att vi tar bort det då. Och så att nu ska vi liksom ägna oss åt gruvutveckling. Va? Nu är vi av med det där och vi kommer också att minska på, vi kommer inte ha så mycket hyresgäster inne på området av just det skälet att det tarvar en hel del aktiviteter också. Nu har vi en platschef som tack och lov är synnerligen väl bevandrad och kan gruvan och vet vad som behöver göras. Så att nu är gruvan i goda händer kan jag ju säga också. Och det är bra. Ja, jättebra. Avslutningsvis, vad kommer hända härnäst? Du nämnde anrikningstester och investeringsbeslut. Precis. Och nu får jag, jag nämnde tidigare att det finns en koppling till Svenska Akademin, så nu måste jag ju då, bara för det då, vara språkpolis. Vi har alltså en anrik gruva. Och ur denna anrika gruva anrikar man råmalm. Ordning och reda. Nej, men anrik och anrik, det är... Nej, men skämt åsido. Vad vi kommer att göra nu då, det är att ganska snabbt då, vi tittar ju på att försöka stoppa tillrinningen i gruvan till exempel, så att inte vattnet stiger för fort. Och det är en åtgärd som vi håller på med. Vi håller på att fixa till området för att säkra det. Det har ju varit en del skadegörelse och sånt där tyvärr. Faktiskt på byggnader som skadar puts och sånt där. Så att vi håller på att laga tak och folk har slängt ut saker på... Ja, jag ska inte berätta om det kanske, men så vi åtgärdar det som då inte har åtgärdats för att skydda våra byggnader faktiskt. För att det är väldigt värdefulla byggnader. De är ju dessutom Q-märkta. Så att det finns ju ett ansvar som vi har. Och sen satsar vi ju då på anrikningstesterna då för malmen. Och det är det första vi kommer att göra. Och sen börjar vi ganska snabbt här med miljötillståndsförberedelserna då. Och det blir en massa studier. Det blir både flora och fauna och vad som nu finns i våra bäckar och ute i gruvsjön och så vidare. Så att det är väl det som kommer att synas mest egentligen. En hel del folk som är ute och provtar och åker runt va? I området egentligen. Praktiska åtgärderna kommer väl att börja märkas kanske mot slutet av nästa år. Då kan vi börja se lite grann. Och ska man titta framåt så i bästa fall så kan vi då få en gruvstart 2024 ungefär. Någonstans där. Det kan gå lite fortare men man ska inte överdriva det. Det tar tid sådana här processer. Va? Det gör det. Och processerna måste få ta tid. Och ni är ute på en rekryteringsrunda för att få in pengar också. Antagligen. Just det. Ja. Tack för att du påminner mig om det. För det är en väldigt viktig bit. Och det är ju grunden. Jag kommer ju från bankvärlden. Så att ja, jag vet ju. Ja, exakt. Ja. Jag kanske inte nämnde det exakt. Va? Men moderbolaget till just då Dannemora gruvan är ju ett noterat bolag då som ligger på NGM:s SME-lista. Och vi kommer att ta in pengar och göra en ny emission nu i... Ja, ganska snart faktiskt. Det kommer att synas på vår hemsida som är grangesbergexploration.se. Då. Och där kommer vi att bjuda in då till för de som är intresserade att teckna aktier i bolaget. Och det är ganska förmånliga villkor. Vi har gjort det så för att det ska vara intressant. Och de pengarna som kommer in, det är ju finansieringen för just de åtgärder som vi nu startar då. I Dannemora. Men även då ska vi ju också starta den här återvinningsverksamheten i Grängesberg vad det gäller då apatit och fosfor och sällsynta jordartsmetaller som är väldigt viktigt och intressant. Det är ett lite mindre projekt men det kan komma mycket snabbare i drift. Och sen kommer då Dannemora efter det. Men de kommer ligga parallellt och jobba med sina olika projektgrupper. Det är det. Så att det kommer hända mycket. Det kommer hända mycket på hemsidan.
tror jag. Sen har vi också ett litet bolag som heter Sala Bly faktiskt, som producerar uppe i Sala Silvergruva. Så vi har egentligen Dannemora, Sala Silvergruva och Grängesberg. Så att det är lite anrika platser vi är på. Som sagt, vi tror ju att den här emissionen då, som vi nu tar in pengar som är 42 miljoner, den är i princip fulltecknad. Så att, eller garanterad ska jag säga. Så att den kommer att bli, vi får in våra pengar, men vi hoppas ju att vi får lokalt stort intresse också kring det här. Inte minst här i Östhammars kommun. Om man kikar på det här och ser man inte ser det, men jag vill satsa mina pensionspengar i det där. Hur bär man sig åt då? Då gör man så att då håller man ögonen på vår hemsida, för där kommer prospektet att komma upp. Mm. Och då kan man klicka på det och då kan man se, och det kommer att finnas möjlighet att investera, det tror jag, om man vill. Så att jag skulle bli jätteglad så att säga, om vi får en bred så att säga, brett intresse både här i bygden, men även då, som där uppe runt Grängesberg naturligtvis också. Jag vet att du hade ju ingen aktiv förvaltning av dina pensionspengar. Så vi har ju pratat om det. Så att det där behöver du kanske ta tag i. Jag tar inget ansvar för min pension. Ja, har vi berättat om vi det? Vi ska nog prata lite. Ja, precis. Ja. Men det får bli en annan... Ja, det kan vi ta efter det här. Mm, just det. Nej, men jättespännande. Jag hoppas att vi kommer få skäl att ha det igen här lite senare. För att berätta om hur det har gått och var ni befinner er. Just det. Finns det någonting som vi borde ha frågat som vi inte har frågat? Eller som du känner att det där vill jag berätta också? Ja, det var ju en svår fråga. Ja, jag ställer så. Den är alltid, ja just det, precis. Det är, precis. Mm. Nej, alltså jag tycker väl att det man ska komma ihåg det är det här igen då. Gör om och gör rätt. Alltså det Dannemoras potential är att höganrika malmen och den fina logistiken och det goda priset och framförallt höganrikad malm gör att det blir grönare ståltillverkning för att det blir mindre förbrukning av kol och CO2-utsläpp faktiskt. Så att, och det är väl också en sak som vi tittar på om vi nu kan och det är lösbart i den här, det är att något som jag kanske skulle säga också, det är ju arbetstillfällena här då. De kommer ju bli högteknologiska till stor del. Och vi ska försöka göra den här gruvan så grön den bara går. Om vi når hela vägen, det vet jag inte. Det är ju tyvärr så att det kanske kräver en ännu större gruva. Men vi är en liten fin gruva. Det skulle kunna vara intressant för Atlas och Sandvik och ABB och Metso och Ottotech att vara här och ha det här som en slags testbädd. Mm. Men det får vi återkomma till. Ja, kul att du sa det, för att förra gången så hade vi Joakim Fagerud här från Sandvik. Och de arbetar ju mycket målmedvetet med just deras gröna arbete och deras miljöcertifiering. Så att det kan ju vara jättekul att synka ihop er två vid något tillfälle. Fast vi får inte vara så många i soffan. Så då hoppas jag att vi blir av med coronan. Mm. Har vi fått några frågor? Nej, inga frågor här. Däremot så passade jag på att lägga ut en länk som berättar lite om stålet från just Dannemora kopplat till Österby Bruks herrgård som jag ju är lite smygkär i. Så jag lägger ut den här nu som det är någon som är lite nyfiken. Mm. Double bullet, järnet från Österby Bruk. Trevligt. Den tittar vi på. Jag har ju lyssnat på en föreläsning där du har pratat om vallonbruken. Ja, jag hittade på jättemycket. Ja, den ska man inte se. Du spårade lite grann där, kände jag. Mycket möjligt. Men det är ju ett extremt viktigt kulturarv naturligtvis. Det är klart, från kultur- och fritidssida så är det ju jättespännande att öppna. Ja. Jag ser ju framför mig att du blir sugen på både musik och konst i bergrum och sådär framöver. Såklart. Ja. Men jag måste ju bara ansluta till det, för att du har ju historie bakgrund också så att säga. Och jag tycker det här med svensk industrihistoria är fantastiskt. Och det får bli en annan diskussion, eller så att säga, samtal antar jag. Men just svensk gruvnärings betydelse för Sveriges välstånd och vad vi är idag, den går inte att överskatta egentligen. Alltså det är helt underskattat vad det här är. Ganska anonymt. Det är väldigt anonymt faktiskt. Va? Jag menar, Dannemora var ju liksom, det finns ju
det vet ju ni som bor i bygden här, att det är ju lite grann orsaken till den industriella revolutionen. Det säger man i alla fall i England, va? Sheffield. Mm. Och det finns ju till och med det fanns ett brassband där ett tag som hette Dannemora Brassband. Mm. Och så finns det en väg, eller om det var en stump i alla fall, som heter Dannemora Drive. Och det är bättre det. Det är bättre det än fängelset i New York. Där är väl vår geografi också väldigt spännande med skogen och alla dammar. Potentialen här är ju den historia vi har bygger på vår geografi och vår malmgruva naturligtvis. Mm. Just det. Så därför är det jätteroligt att höra att ni är på gång. Mm. Ja, det ska bli jätteroligt. Det här är oerhört engagerande. Alltså det och få göra om och göra rätt och bidra och sätta Dannemora igen på kartan, va, så att säga. Och när jag pratar ute i branschen så är Dannemora fortfarande ett begrepp, va? Och de tror ju inte att den skulle kunna komma igång. Men när man berättar om vad vi tänker göra, då blir man väldigt intresserad. Och det är inspirerande. Alltså. Det är roligt. Mm. Det låter ju som att vi skulle kunna ha en uppföljare på den här ganska snart. Men vi ska klippa där, tänker jag. Nu. Mm. Och vi ska påannonsera nästa sändning som alltså var den 14, sa du? Mm, jag måste dubbelkolla. 14 januari då måste det bli. Mm, och då kommer Jacko. Mm, då kommer Rickard Jonsson, vd för Jacko, säger jag. Jacko, förlåt. Vi får se om det är Jacko eller Jacko. Vi får fråga honom det. Jag tänker på gråa papegojor med röda stjärtfjädrar, ja. Och det är ju våran industri i Härnösand. Precis. Det är deras industri i Härnösand. Så de ska få berätta om det. Torsdagen den 14 januari. 14. Jag tänkte också att vi skulle avsluta med att berätta att Östhammars kommun omorganiserar sig från och med 1 januari. Och det betyder lite nya ansikten på sina håll. Men ska vi börja med att berätta vad syftet med omorganisationen är. Det är framför allt att rikta mer resurser, kommunala resurser åt verksamhet som riktar sig direkt till de som vi är till för. Medborgare i kommunen, företag i kommunen, föreningar och fastighetsägare i kommunen. Så syftet är att stuva om lite grann så att vi får mer fokus på de som vi är till för. Syftet är också, ska man vara ärlig och säga, att spara pengar. Men det är också att bli lite mer enhetlig i vårt möte med de som vi är till för. Allt så att vi uppfattas som en mer samlad aktör än vad några kanske gör idag. Så att vi vill bli mer professionella på det viset. Har jag sagt rätt där nu? Du sammanfattar en omorganisation som vi har hållit på med en ganska lång period på 30 sekunder på ett bra sätt. Och du, Elin, kommer få en ny roll där. Du är inte längre kultur- och fritidschef efter 1 januari. Det hoppas jag verkligen att jag fortfarande är också. Också, ja, precis. Men du har ett betydligt bredare uppdrag. Mm. Du kommer bland annat vara näringslivets kontaktperson också i Östhammars kommun. Och vi har ju organiserat det så att du samlar det arbete som syftar till att göra Östhammars kommun till en mer attraktiv kommun. Så det är liksom attraktivitetsminister. Nej, men du är verksamhetschef för de verksamheter som bland annat kultur- och fritidsverksamheter, men också näringslivsutvecklande verksamheter. Besöksnäring och landsbygdsutveckling. Mm. Det ska bli jättekul. Och du har en kollega som heter Marie Berggren som arbetar med ett liknande uppdrag fast har kanske lite mer fokus på tillväxtfrågor, infrastrukturella frågor, planeringsfrågor, jag hade skrivit något mer här, mark och fastighet. Mark och exploatering. Ja, just det, mark och exploatering, precis. Den är viktig. Så att jag tänker att ni två kommer få berätta lite mer om ert nya uppdrag i någon kommande sändning. Mm, vi får en ny chef också. Just det. Det blir jag som blir er chef i det arbetet. Det ska bli jättespännande. Och vi har då organiserat det här i en samhällsutvecklande sektor, kan man säga. Då, nu lägger jag pappret där. Nu var jag klar. Har vi någonting som vi... Nej, jag tror vi har tagit det vi skulle.
Vi ska säga hej då till Malin. Det är ju också på det viset att ni som har kikat på de här sändningarna har inte sett det som vi har sett. Jag har ju hela tiden fått vira blickarna på Malin. Du brukar sticka medan du filmar. Det har du inte gjort idag. Du slutar hos oss. Så jag vill passa på att tacka för det arbete som du har lagt ner. Och önskar dig lycka till. Du ska plugga. Och du har ju lovat att du kommer tillbaka när du har pluggat färdigt, så att vi får se hur det blir med det. Hörrni, tack så mycket. Tack så mycket själva. Och god jul och gott nytt år önskar vi allihopa. God jul.